Den svenska entreprenören Olof K Gustafsson har under många år fått stor uppmärksamhet i media. Som 17-åring var hans plan att bli dollarmiljardär innan han fyllt 30. Idag är han VD för företaget som övervakar den döde knarkkartelledaren Pablo Escobars släktingars intressen. Men hur hamnade egentligen den mytomspunne entreprenören här? Det berättar han i en intervju med Nyheter 24. Jag åkte till USA när jag var ung, precis efter att jag hade tagit studenten, samma dag mer eller mindre, så var jag redan i Los Angeles. Min mamma hade lovat mig guld och gröna skogar, att jag kommer få boende och allting. Det skedde sig, så då bodde jag i ett kontor istället. Och alla mina kontakter idag härstammar från att jag faktiskt sov på golvet i runt ett år och åtta månader i ett litet kontor och var tvungen att skapa kontakter från ingenstans. För de kontakter som jag kände, gymnasiekompisar, de ville inte prata med mig först och främst. De tyckte att jag var... Jag kom tillbaka till Sverige, gå, gå en högre utbildning, bla bla bla. Jag tänkte, okej, okay, cool Så då raderade jag alla de kontakterna direkt. Eh, och då var jag tvungen att skapa nya. Så det, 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 det matematiska ledet till Paula Escobar-familjen, det var att jag cold-callade en kille eh, som hade skrivit ett e-mail till mig. Och Det var en kille som var, han hette James. Uh, han var en scientolog. Uh, vi blev kompisar. Han var jätterolig att snacka med. Jag var tvungen att förbättra min engelska för jag försökte göra telemarketing och sälja till folk. Vad som helst bara för att tjäna pengar för att överleva. Och, uh, när, alla, när alla personer hade gått och lagt sig då var han en av mina kompisar som jag pratade med. Bara, om allt möjligt skit. Uh, sen delade inte jag hans åsikter necessarily om scientologi. Vi pratade om mycket, mycket olika intressanta grejer. Eh, han introducerade mig sen till hans advokat som heter Paul. Eh, Pauls brorsa i New York, eh, Robert. Han var en author New York Times bestseller och hans kompis Kevin ägde ett filmbolag som hade filmat eh, Roberto Escobar. Som hade gjort en dokumentär om Roberto Escobar. Eh, och det var så jag kom i kontakt med, med Roberto. Men då är det alltså från den här killen som är en random guy som sen ledde till en annan, till en annan, till en annan och till slut till Roberto. Mm. Uh, så det var själva kontakten. Det var många led, men, men det bevisar också att man har man ett öppet sinne och har man kontakter, kollar du i din telefonbok nu till exempel. Uh, nu vet jag inte hur många kontakter du har, men uh, hur många kontakter har du till exempel? 200. 200. Kan du kolla min? Lur. Och inte för att flasha. Eh, du kan säga... Ja, du kan läsa där uppe. 4200 kontakter. Eh, 4-2. Poängen med det, det är att om du vill nå någon så har jag 4200 kontakter. Men om jag vill nå någon genom de 4200 då, då kan vi nå ut till kanske en miljon personer totalt. För om jag känner 4200 som känner vi säger en vanlig människa, 200-200 kontakter. Det är normalt. 4200 gånger 200 840 000, så det är nästan en miljon personer. Mm. Och sen hur många känner de om man går ett till led? Och för att komma till Roberto så gick det ju från, från James till Paul, till Robert, till Kevin. Så det är fyra led. Och då har du nästan gått igenom hela världsbefolkningen om man skulle göra gånger 200 varje gång. Så det, det är mycket relationsbaserat. Mm. Och det var just precis så det började. Och det var ju såklart att jag skapade en bra relation först med James och sen med Paul och sen med Robert. För att de skulle lita på mig och faktiskt introducera mig till Roberto. Och hur snabbt gick det sen? Hur snabbt klättrade du sen? Eh, från att jag blev introducerad till Roberto så blev jag VD ungefär inom ett år. Eh, mer eller mindre. Om vi pratar tidsspann. Men om vi pratar antalet gånger som jag träffade Roberto så var det typ tre gånger. Så, men då är jag ändå pratat med han nästan jag skulle säga nästan varje dag i ett år. För att, för att han då skulle få konfidens för mig. Och det handlar ju mycket om att man ska lita på folk. Det var 2014 som Olof K Gustafsson och knarkbaronen Pablo Escobars bror Roberto Escobar träffades. De började då arbeta tillsammans i företaget Escobar Inc. Senare samma år blir Olof K Gustafsson vd för företaget vars verksamhet i huvudsak går ut på att sälja namnet och att stämma de företag som använder det i olika sammanhang. Jag tror det är många som undrar exakt vad Escobar Inc gör. Vad är det för typ av företag? Eh, för att, för att ge den, det är två, två saker vi gör. Det ena är att förvalta de tillgångar som finns och nummer två så är det att förvalta varumärket. Så det jag vill, eller det Roberto vill, det är att folk ska veta vem Paolo Esquo är och that's it. Och det spelar liksom ingen roll om det är bra press, om det är negativ press. Vi kör den amerikanska stilen att all press är good. Det, det är vår lilla metod om man säger så. Så därför har jag varit ganska. Det finns ju massa kontroversiella grejer om man säger så och det går inte att ifrågasätta. Men eh, det är svårt att toppa. Det är, svår, det är svårt att... Du kan inte döda namnet Pablo var. Det, det går inte att känsla Och det är det som är roliga. Sen är det folk som har försökt. Det är folk som har försökt att cancella mig. Men om du kollar youtube trending nu så är vi fortfarande trending. Och din relation till Roberto då? Är mm. ni, hur nära är ni? Jag skulle säga att vi är jättenära. Eh, pratar nästan Åtminstone några gånger i veckan, ibland varje dag. Det beror, ju på, det beror på vad som är aktuellt. Uh, just nu är vi ganska tranquilo. <laughs> så vi är ganska lugna. Vi, vi gör inte så mycket just nu, men det händer ju att det blir stora pressevents när man ja, när man får samtal från Fox och CNN och Reuters och AP och alla dem. Och då blir det ju att man pratar mycket mer intensivt, uh, men annars så finns det inte det finns inte så mycket att prata om eftersom jag har känt honom så pass länge. Så, så det, är ingenting, det är ingenting man behöver snacka Utan vi kollar läget lite och ser, hur, ser hur, hur han är och om han har lite att avstämma med och vice versa. Hur går det för företaget då? Eh, ja, vi har inte gjort någon förlustaffär hittills. Så det, det går bra skulle jag säga. Hur mycket omsätter ni? Eh, det är ett privat bolag så jag diskuterar inte siffrorna. Uh, men vi är baserat i skatteparadiset Puerto Rico. och uh, ja, vi, vi tjänar tillräckligt med pengar för att råd med allt från uh, ja, Rolex till Rolls Royce och till lyxvillor. Sen får man göra den bedömningen själv. Och det, är, det blir ju mycket så i Sverige att ju mer, ju mer man skryter, om man säger så, det blir att man då, desto, desto fler haters får man. Nu har jag skrytit ganska mycket, men... Uh, Alltså så här, det, det. jag tror att innerst inne så är det ingen som tror att Pablo Escobar är fattig. <laughs> så då får man göra sin egna bedömning rent penningmässigt. Mm. Uh. Hur, hur ser du på att du ändå jobbar för en av världens mest kriminella familjer? Ja, alltså det är väldigt, det, nu pratar vi etik och då, men uh, jag kan säga så här att jag tycker att det som har hänt Pablo Escobar de mest kriminella i det caset är de som har dödat Pablo Escobar utan att han har fått en rättegång. Så att polisen kan, att amerikanska poliser kan mörda en person, eh, spelar ingen roll hur farlig han är. Qaddafi har fått en rättegång. Eh, Saddam Hussein har fått en rättegång. Nu är inte de kanske på samma kaliber, de kanske är ännu värre. Det är ju ändå folk som har varit världsledare och som har det finns bevis på att de faktiskt, för de har blivit dömda för sina brott. Eh, Pablo Esquald blev aldrig dömd för de här brotten som han har anklagats för. Så från ett moralisk och etiskt perspektiv. Jag förstår att det finns historier. Jag har själv hört historier. Men eh, om man ska vara helt krass och, och cyniskt lagd och bara kolla logiken. Så vet jag faktiskt inte vad Pablo har gjort. Jag kan inte bevisa att han har smugglat några droger. Jag kan inte bevisa att han har varit involverad i de här grejerna som står på Wikipedia. Eh, även om Roberto skulle säga det. Det är mycket möjligt att man spär på historierna. Jag har inga bevis eller belägg för att det har skett. För han har inte blivit dömd i domstol. Om man hade dömts, om han mm. hade fått en rättegång och dömts. Mm. Hade ditt ställningstagande sett annorlunda ut då? 100 procent. Eh, för just nu, som jag sa, eh, jag jobbar inte för en dömd kriminell. Så... Jag jobbar för en person som har dömts för... Jag, Pablo Escobar har dömts för tv-smuggling. Det har han gjort. Och det låter ju ganska... inte så grovt om man jämför mot många svenska kriminella. Eh, Roberto Escobar har aldrig dömts. Utan han har suttit häktad en väldigt lång period. Varför då? Jo, för att de har väntat på att döma han för massa olika brott som han har suttit anklagad för. Men de har aldrig eh, dömt Roberto för Vare sig för mord eller för drogsmuggling eller någonting. Så det jag tycker då om vi pratar om till exempel CIA och alla underrättelsetjänster. Eh, varför har inte de tillräckligt med bevis för att döma Pablo Escobar? De, de behöver inte döma han i hans närvaro heller. De kunde ha dömt han i hans frånvaro. Som El Chapo Guzman. Eh, han blev dömd i sin frånvaro och sen blev han utvisad till USA och nu sonar han sina brott. Det var inte att han satt och väntade på att få en rättegång eller, eller så, utan de, de samlade ihop bevisen, fick en sluten dom, han en sluten rättegång och sen kablade de ut i de nyheterna. Det skedde aldrig med Pablo Escobar. Så det tycker jag är väldigt konstigt. Men det är också det som bygger det här mysteriet som vi, som vi kapitaliserar på. Det, det finns ju ett stort mysterium kring Pablo Escobar och det är därför han han har blivit så pass intressant. i mycket av den här propagandan från USA och mainstream media. Uh, men det finns ett stort museum. Var han kriminell? Var han inte det? Nobody really knows. Det finns faktiskt ingen som på riktigt vet. Det finns historier. Men det är precis som folk säger av mig. Ja men Olof K, han är en mytoman. Okej, okay, cool. Men hur vet vi att historierna som CIA berättar är korrekta? Hur vet vi att det som står på Wikipedia är korrekt? Hur vet vi att till och med det som Roberto kanske berättar för att han vill trissa upp sin bror. Hur vet vi att det är korrekt? Jag vet inte det och jag kan inte göra den bedömningen. Det enda som jag vet är att Roberto, han är en otroligt lugn man. Han är jättesnäll mot alla runt sig. Och han har aldrig begått något brott som jag känner till. Så det är vad jag vet. Och jag känner folk här i Sverige som, som är otroligt eh, mycket mer kriminella och kriminellt lagda än vad jag har sett från dem i Colombia. Som vd för knarkbaronen Pablo Escobars bolag har Olof K Gustafsson blivit en omtalad profil. Frågorna kring honom har varit många Dels eftersom hans historia innehåller aspekter som är svåra att bekräfta. Och det råder skilda meningar om huruvida Olof K. Gustafsson faktiskt är en framgångsrik entreprenör eller om han är en bluff. Olof K. Gustafsson har aldrig redovisat några inkomster i Sverige. Men i sociala medier visar han ofta upp en allt annat än ordinär vardag med privatjets och lyxbilar. Men är hans rika livsstil på riktigt eller är det bara en myt? Du var inne på det lite själv där tidigare, men en återkommande fråga kring dig som diskuteras här i Sverige då, framför allt antar jag, är ju att du ljuger om din livsstil och dina framgångar och att du är en bluff. Hur, hur ser du på det? Alltså, det finns ju, vad heter den här, Patricia Gucci, tror jag hon hade en skön trailer, att du kan gråta på din cykel eller så kan du gråta i din Rolls Royce. Så jag säger exakt samma sak. Det är nu, som sagt, det är inte att flasha för mycket, men det är en halv miljon på handen Helt ny Rolex. Eh, Rolex Skydweller går inte ens att köpa i butik bla bla bla. Och ja, vi har handen. Jag vet, jag vet att den finns, men eh, det är samma sak där. Alltså jag sitter inte och. Jag sitter inte och bryr mig. Jag, jag har varit hatad på internet mer eller mindre sen jag debuterade som 16-åring. Eh, och då var jag ju, vad ska man kalla det, en superlegit tonåring som hade några bolag och, och gick på Kungsholms eh, Och hade mycket succé. Jag, jag var framgångsrik. Eh, men redan då hade jag hundratals sidor på Flashback där folk sitter och kritiserar en och hatar en. Men sanningen är den att när ni lider i snön så chillar jag på Bahamas och när ni åker tunnelbana så åker jag Rolls Royce. Så det, det är skillnaden. Så, så det, det är väldigt svårt att penetrera. Det är många som har kallat mig både allt från mytoman till att man är tjock och allt sånt där. Men det spelar ingen roll för mig utan jag är inte här för att. Jag är inte här för att söka någonting från de här följarna. Eller fansen eller vad man ska kalla dem. Så för mig så får de tycka vad de vill. Och precis samma med andra Youtubers. De får ty jag, jag tror på yttrandefrihet, lite som Elon Musk. Nu säger han att han tror på yttrandefrihet, men han har, han har sina egna idéer. Men, men det, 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 det problemet i Sverige som har skett är att man inte får ha en åsikt längre nästan. Och, och där är jag lite annorlunda i och med att jag framför mina åsikter utan att bry mig. Eftersom jag har inget rykte att värna om. Jag jobbar för Paul Eskbars familj. Det går liksom inte... Det spelar egentligen ingen roll vad Expressen skriver för artiklar om mig eller vad, vad det står. Det går inte att försämra det ryktet om man säger så. Uh, jag är inte ute efter att få ett bra rykte och gå och jobba på SEB liksom. Det är, min, det är inte min grej. Utan jag... Jag jobbar åt mig själv. Uh, och dessutom. Och, och som sagt, när jag sitter i mina... När jag sitter i min lyxvilla och kan köpa vad jag vill, kan ha vad jag vill, kan göra vad jag vill. Då spelar det liksom ingen större roll. Det blir inte... Det är ingen impact på mig. Jag är, inte, jag är inte vad man ska säga en in normal influencer eller någonting. Det, det blev lite på... Lite av misstag och sen har vi ju spinnat på det. Det gick ju liksom viralt och så blev man en superkändis i Sverige. Men det var ju inte att man har suttit och planerat för att bli det. Utan då kör man på det. Hur vet, man, hur vet jag att den där klockan är äkta? Då? Kan så visa dig kvitton nu om du vill. Gärna. Ja, det är inga problem. Jag har köpt den på Nymansur för 505 000. Och då ser du att det är samma klocka. <laughs> så Det är inget snack. <laughs> Men det sticker mycket i ögonen på svenska det där. Och nu kan jag visa ett e också från Nymans på att du ser. Tack för att du handlat på jag har fått e mailkvitto också. Som sagt, 55 900. Så det är dubbla kvitton. Deras officiella e-mail. Mm. Det går inte att fejka det. Uh, och den här köpte jag. Det var bara ett litet impulsköp mer eller mindre. Uh, jag, hade, jag köpte. Jag fick lite impulser. Jag ska faktiskt köpa en Rolex till idag och det låter också som i Men jag ska köpa en uh, julklapp till min uh, brud. Uh, så jag har en, Den ligger och väntar på Rob Engström. Det är en annan auktoriserad handlare av Rolex här på Drottninggatan. Eh, och så får vi se om de säljer på min annat skit. <laughs> Men eh, jag har spenderat bara bara i Sverige på Rolex, ja, kanske en och en halv miljon de senaste tre månaderna. Så. Kronor. Och det sticker i ögonen på svenskar. Men det är om jag gillar en klocka så då vill jag ha den, då köper jag den. Och det, det är så det funkar. Det, det, är inget, alltså det är ingen konstig grej. Det är precis som om du skulle vilja köpa en sallad. Det är ingen konstig grej. Sen är det kanske en konstig jämförelse. Jo, för att det är så pass abstrakt för svenskar. Hur mycket pengar har du egentligen? Då? Jag vet faktiskt inte. Det, alltså så här, när jag inte hade pengar, det var då jag räknade pengar. så Det var när jag inte hade... Alltså jag kommer ihåg när jag var fattig och inte hade någonting. Och också jag började räkna. Jag fortsatte räkna pengar när jag började tjäna. Så när jag började få pengar på rull och satte med excelblad och hade den här svenska mentaliteten att jag vill veta min networth. Men sen eh, när jag var typ 20 och det här är innan jag började jobba med Paolo Då gick mitt networth över. Jag tror det var typ 1, där. Så det, det blev inte så spännande för mig. Så, så jag, vet, jag vet faktiskt inte hur mycket, hur mycket pengar jag har. Hur mycket pengar har du tjänat som mest på en månad? Eh, alltså utan Escobar när jag hade mina, mitt lånebolag så fick jag in över konstant över en miljon dollar i månaden. Eh, det var bara min lånefirma. Men eh, efter det, ja, det mesta kanske 12 miljoner dollar på men då är det på 2-3 dagar, inte ens en månad. Mm. Men sen, inge, sen, kan, sen kan det vara att man inte tjänar någonting på tre månader för att man inte jobbar. Du drar till Bahamas, Barbados, du chillar och <laughs> Las Vegas. Så, så även om du tjänar 12 miljoner dollar så kanske du bränner 10 miljoner på 3-4 på månader. Då säger folk, men det går ju inte. Jag kan garantera dig att det går att bränna om jag ville bränna här i Stockholm så kan jag bränna kanske en miljon i veckan här. Och då är det bara på bullshit, lyxprodukter och lyx, uh, lyxmat och skit. Och då kan du tänka dig om man åker till Dubai. Där jag bodde i tre och ett halvt år där man faktiskt kan bränna ännu mer. För det finns liksom inga limits i Dubai. Uh, och så, samma sak nästan i USA där du kan. Du kan du kan bara plöja dig igenom. I Sverige får man köpa två Rolex var, var per butik, per 90-dagarsperiod. I USA finns det ingen sån regel. Så. Vad är det dyraste prylen du äger? Uh, ja... Min dotter, tänkte jag säga. Det är det mest värdefulla. Men om man tänker rent penningmässigt så... Mm. Ja, det är förmodligen fastigheter. Det skulle jag säga. Som är värda hur mycket? Uh, ja. <laughs> Jag kan säga, i mitt område, inte prata specifikt, men i mitt område i Marbella så villorna där mellan 60 till 100 miljoner kronor. Så det var en villa jag tradeade för. Mm. Du gick in där lite på Och jag har inga banklån. Så jag, det, är ingen, det är ingen som ger Olof K Gustafsson ett lån. Det är folk som säger att ah, han tar lån. Jag kan inte ens få ett sms-lån. Det är ingen som vill låna pengar till Pablo vd. Så. vd. Det funkar inte. Vi kan gå på banken och kolla. Det, det är ingen... Ingen chans på det kan jag säga. Mm. Du gick in där lite på din familj. Du har fru och barn. Yes. Hur träffades du och din fru? Vi träffades i Dubai. Vi hade en... En av mina kompisar som var en väldigt nära vän. Hans flickvän... Bästa vän var min fru då. Och blev introducerade. Ja. Klickade till slut och kom överens liksom om det mesta. Uh, one thing leads to another. Och helt plötsligt så har man barn. <laughs> det är ganska, en ganska snabb resa. Vad tycker hon om det du jobbar med? Uh, som sagt, hon tycker exakt som jag och det är det som är svårt att hitta. Men uh, hon säger exakt samma sak. Att vi vet inte om han är kriminell och han är inte dömd kriminell och det finns folk som jobbar för mycket, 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 värre saker. Du gillar ju eh, dyra bilar också. Dyra och dyra. Jag gillar. Ibland så är det bra att ha en billig bil. <laughs> det beror på vad det är för syften. Vad har du för bilar i stallet nu? Eh, I Marbella så har vi en Rolls Royce Ghost eh, och sen har vi en Ferrari eh, och sen har vi en Bentley. Så det är de vi kör runt i Marbella. Sen funderar vi på. Jag har lite bilar i Miami, jag har lite bilar i Dubai. Jag har lite. Det finns lite överallt om man säger så. Men det, det beror på om vi Om vi verkligen bygger klart nu villan i Marbella och ska liksom 100 bo där. Då, då kommer jag börja föra över fler saker till Spanien. Under Olof K Gustafssons tid i rampljuset har det varit en hel del kontroverser kring både Escobar Inc och kring honom själv. Spekulationerna har varit många och rört allt från att han ska ha hjälpt Donald Trump med röstfiske, swishat pengar till följare och att han blivit avstängd på diverse sociala medier. Ja, det har ju ändå varit lite skriverier om dig i Sverige och utomlands. Bland annat då att du swishade pengar till de som började följa dig. Precis, det var det, var det jag upptäckte när jag laddade ner Swish. Då tyckte jag det var ganska roligt. Och... Skicka pengar till folk. Uh, ganska snabbt sätt att bygga en väldigt lojal uh, kund, Inte kundbas skulle jag säga. Men, uh, customer base, men följa bas Det finns många personer som har fått allt ifrån 100 kronor till tusentals kronor i swish. Uh, helt gratis bara för att ha följt nu mina konton som är avstängda som jag själv har själv stängt av. Uh, så det är bara... Det är som att köpa en Rolex. Okej, okay, man säger att jag spenderar en miljon kronor för att få massa följare i Sverige. Okej, okay, no big deal. Det, det är bara en utgift. Det, det är minus en miljon på det. Okej, okay, cool. Du har ju blivit avstängd på diverse sociala medier. Yes. Varför? Eh, jag, bannad, jag blev permabannad på Instagram för ett år sedan. Och då sa de att jag hade någon... Uh, Breakit publicerade bevisen på det. Men då var det att jag hade fått någon... Uh, att jag tillhör en kriminell organisation. Vilket jag tycker var väldigt konstigt eftersom Pablo Escobar är död. Uh, kartellen finns inte längre. Men det tyckte inte de. Så då blev jag bannad både på Facebook och på Instagram. Vi hade bland annat... Uh, Roberto hade ett konto med några hundratusen följare. Sen hade vi Pablo escobar kontot som vi hade fått av, Insta av Facebook. Uh, men där blev vi bannade. Sen har jag blivit bannad på TikTok flera gånger av diverse anledningar. Uh, sen har vi inte försökt så mycket. Twitter så har jag ett konto men jag har avaktiverat det i och med att Elon Musk köpte Twitter. Så då känner inte jag att... Jag vill inte... Ja, det låter ju väldigt konstigt men jag vill inte ge min location till Elon Musk. Så jag vill inte ha en app på min telefon där en privatperson vet var man befinner sig. Så... Varför då? Det, det tycker inte jag känns vare sig tryckt eller korrekt. <hör> jag tycker hans fars är jävligt skön. Eh, Errol. Eh, vi snackar lite. och nu låter också mitt mani. Men det kan jag också bevisa. Har du haft någon kontakt med Elon Musk? Eh, ja, det har jag haft. Mm. Om vad? Det är en väldigt. Det är en väldigt unbelievable story. Får se när den ser dagsljuset. Men uh, jag har haft kontakt både med Elon Musk. Jag har åkt till uh, till Starbase i, uh, i Texas. Det är precis på gränsen mot Mexiko. Uh, han har två stycken. Uh, <coughs> två stycken linjer av security. Är, så du, det finns internal checkpoints i USA. Så även fast du inte åker utanför USA för att komma till mask. så måste du passera två polisstationer mer eller mindre. Eller så här border control eh, stationer. Jag ska se om jag drar fram lite bilder på det. Men, eh, men det åkte jag på förra året och gjorde det till en liten, liten resa. När man var i, när man, efter att jag träffade Donald Trump så, så drog jag till, eh, till Texas. Nu är vi ganska långt fram, men där är Starbase. Där var hans hus. A mini -rocket, you know what I mean? Med en liten mini-rocket. Det var innan hans hus blev exponerat online. Mm. Där ser du, hans två rockets. Jag åkte dit för att leverera, leverera ett brev till honom, för jag ville prata med honom. Uh, och då fick jag till slut kontakt med honom. Uh, men jag åkte både till, han, jag åkte till hans eh, kontor, jag åkte till hans eh, Chief Financial Officer, jag åkte till hans JOO. Åkte hem till dem, levererade brev. Då tänker folk, ja ah, men det är jättekonstigt, nej det är bara en brevbärare. So. What's weird about that? Jaha, du vill inte ha brev från Eskopar Inc? Okej, okay. cool. Svara på telefonen. Det är helt omöjligt att nå eh, Elon Musk mer eller mindre. Uh, men sen fick vi kontakt. Uh, Ungefär en månad efter det så fick vi telefonkontakt med varandra och då försökte vi diskutera grejer som jag inte vill prata om exakt just nu, men uh, oavsett, det, det ledde inte till någonting än så länge. Uh, och sen började jag prata med hans pappa. Errol. Du har ju eh, lite historia med Donald Trump. Eh, dels så, inför valet, eller under valet 2016, mm. så påstods du ju ha hjälpt honom med röstfiske. Stämmer det? Mm. Eh, enligt Washington Post så, så stämmer det, enligt dem. Och enligt dig? Eh, ja, ingen kommentar på den. Men du har väl du har också då eh, start, försökt avsätta Donald Trump. Precis. Vi, vi gjorde en kampanj när jag var ute på Maldiverna Uh, som fick otroligt mycket uppmärksamhet. Det, var ju, det som Donald Trump gjorde misstaget, det var när han försökte klandra ner så mycket på latinofolket i, i USA. Det är en väldigt stor del av befolkningen, speciellt i Kalifornien. Nästan 50% i Kalifornien är uh, latinamerikanska. Uh, och sen samma sak i Miami. Det är en otroligt... Det är väldigt nära Latinamerika, väldigt nära Mexiko. Men uh, vi, vi kapitaliserade på det missnöjet. Så det, det var någonting vi gjorde. Och till skillnad från vad många tror, för efter att jag försökt avsätta Donald Trump så har jag träffat Donald Trump flera gånger. Och då tänker folk, ja nah, men varför vill han träffa dig? Jo, det är precis därför han vill träffa mig. Och det är precis därför jag inte blir bannad. För han kan skriva på, han kan säga att en sak, släpp inte in den killen så kommer man inte in i bordet. Du kommer inte sitta med handen, du kommer inte skaka hand med han du kommer inte få ta en bild med han. Uh, Men är för Donald Trump, det är precis som med oss, att han bryr sig inte om negativ press. Och i vilka sammanhang har du träffat honom? Eh, olika fundraisers. Jag eh, varit inbjuden bland annat till hans hem i Mar-a-Lago. Eh, jag var där nyligen, nu förra året i december tror jag var. Sen träffade han också i augusti, september. Jag hade en resa där jag var i USA fem månader, träffade han typ sex gånger. Träffade honom i Texas två gånger. Träffade han i Orlando, Florida. Träffade han i, eh, i mar a i Palm Beach. Och sen var någon annanstans också. Ja, I, ah, i New York träffade jag. Jag tog min morsa dit och bjöd in honom, eh, henne till att träffa Donald Trump. Så många ställer sig väldigt ifrågande till din rika livsstil. Mm. Uh, och du har ju visat upp lite kvitton för mig. Mm. Uh, men kan du bevisa din rikedom på något sätt? Eller? Alltså jag kan säga så här. Jag tycker, inte att, jag tycker inte att man är rik bara för att jag kan ha en Rolls Royce och att jag kan sitta i en villa som är värd hundra millar. Och att jag kan köpa några klockor. Det är snarare folket som är fattigt som inte har råd att köpa en fin bil, ett fint hus och en klocka. Uh, så jag tycker det snarare tvärtom. så Folk tycker definitionen på att jag är rik och att jag, jag har ett överflöd av kapital och pengar. Jo, varför är jag rik? och det är ying och yang. Det är väl för att alla andra är fattiga. va så, så det Poängen med det är att i Sverige till exempel så finns det folk, och det är därför jag har swishat många också. Det finns folk som faktiskt inte har råd med en fucking vinterjacka. Och de får inte den av Socialstyrelsen. De får inte den av Försäkringskassan. de får inte den någonstans. En vinterjacka. En kille som som är, Han är jättefattig, bodde i Kista. Det var något år sedan. Han bara, jag behöver ha tre lax. <coughs> Prisen har gått, och nu har ju priserna gått upp med inflation och så vidare. Så det är inte att jag är rik. Det är snarare att de flesta folk är fattiga.